Jonföreningar och jonbindningar del 2. Jag heter Niklas Ren och är lärare på Hälsogymnasiet i Bollnäs. Det här är alltså del 2. Har ni inte sett del 1 så rekommenderar jag att ni gör det först, för där introducerar jag er till jonförening och jonbindningar. Och ni ser innehållet här, exakt vad som finns i del 1 och vad som finns i del 2. Har ni sett del 1, ja, då är det jättebra om ni ser del 2 nu. Och i del 2 så tänker jag börja med atomjonernas namn. Atomjoner, det är joner som bildas av en enda atom. En atom som förlorar elektroner eller tar upp elektroner. Och de positivt laddade atomjonerna, då utgår man från samma namn som respektive grundämne har, fast man lägger till ändelsen jon på slutet. Som har litium till exempel. Om litium avger en elektron och bildar en jon, så heter den litiumjon. Om kalcium avger två elektroner så att det bildas en kalciumjon med laddning 2+, då kallar man den för kalciumjon. Kollar på de negativt laddade atomjonerna, så lägger man inte bara till jon på slutet, utan innan jon så skriver man ID. Så fluor till exempel. Om fluor tar upp en elektron och bildar en negativt laddad jon, så heter den fluoridjon. Fluoridjon. Kloridjon, bromidjon, jodidjon. När det gäller syre så är namnet oxidjon. Oxygen syftar det på då. Och svavel, sulfidjon, kväve heter nitridjon. Så att de här namnen syftar på grundämnesvetenskapliga namn då. Så att det här får man lära sig utan till helt enkelt, att kväve i jonform heter nitridjon. Syre i jonform heter oxidjon. Svavel heter sulfidjon. Sen finns det en massa andra joner, men det här är de viktigaste kunna och ja, några av de vanligaste då. Och till exempel har jag inte tagit med några joner från övergångsmetallen, utan jag begränsar det till de här då, för att bara visa exempel på namngivning av olika atomjoner. Namngivning av olika jonföreningar, salter. Vad ska man tänka på då? Jo, om vi ska namnge det salt som bildas av kloridjoner och magnesiumjoner. Om vi har kloridjoner och magnesiumjoner som slår sig samman och bildar saltet, ett salt då. Vad blir namnet på saltet? Ja, för det första så tar vi bort ändelsen jon från de båda jonerna. Och då blir det alltså kvar klorid och magnesium. Nummer två som man ska tänka på, det är att man ska skriva den positiva jonen först. Alltid den positiva jonen först och den negativa jonen sist. Så då blir namnet magnesiumklorid. Nästa exempel, namnge den jonförening som bildas när kalcium reagerar med fluorgas. Så alltså kalciummetall reagerar med fluorgas. Steg 1. Vi lägger till ändelsen ID på det ämne som kommer bilda den negativa jonen. Så då får vi alltså fluorid. Och sen skriver du den positiva jonen först och den negativa jonen sist. Och det blir alltså kalciumfluorid. Ja, och när vi ska skriva den kemiska beteckningen eller formen för olika jonföreningar. Det viktigaste att hålla koll på är att antalet positiva laddningar måste vara lika många som antalet negativa laddningar. Annars kommer saltkristallerna gå sönder. Negativa laddningar repellerar varandra, positiva laddningar repellerar varandra. Så därför måste det vara en balans på laddningar. Och man säger att nettoladdningen i en jonförening ska vara noll. Och har man det här som grund, då kommer man kunna lista ut hur man ska skriva kemiska beteckningar, formler för olika jonföreningar. Kemisk beteckning på olika salter, eller kemisk formel på olika salter. Första exemplet, hur skriver man natriumklorid? Steg 1. Natriumklorid består av jonerna Na+ och Cl-. Det kan vi lista ut genom att natrium tillhör grupp 1, då får den laddningen plus 1 i jonform. Klor tillhör grupp 17, tar emot en elektron och får laddning minus 1 i jonform. Det är liksom steg 1, då har vi identifierat vilka joner som ingår i saltet natriumklorid. Sen steg 2, antalet positiva och negativa laddningar ska vara lika i en jonförening. I det här fallet
så ska alltså förhållandet eller proportionen mellan antalet natriumjoner och kloridjoner vara 1-1. Eftersom natrium är laddning plus 1 och klorladdning minus 1. Har vi lika många natrium som klor, ja, då kommer nettoladdning bli 0. Då kan man skriva det så där. NO plus Cl minus. Här visar vi alltså förhållandet mellan natrium och klor är lika många. Ofta så tar man bort plus och minus och skriver på följande sätt då. Men när ni listar ut så tycker jag att ni ska skriva plus och minus här. Då är det lättare liksom att undvika att göra misstag. Sen på slutet kan man ju renskriva och skriva så här, absolut. Men det här är också helt okej att skriva på det sättet. Nästa exempel. Hur skriver man magnesiumklorid? Ja, steg 1. Vi måste lista ut vilka joner som ingår i magnesiumklorid. Det är ganska lätt. Magnesiumklorid, ja, då vet vi att det är magnesiumjoner. De är positivt laddade eftersom magnesium står först. Klorid, alltså klor i jonform, negativt laddade eftersom det står sist. Vi vet också att metaller alltid får positiv laddning i jonform och att icke-metaller får negativ laddning. Magnesium tillhör grupp 2, avger 2 valenselektroner, får därför laddning 2+. Klor tillhör grupp 17, tar upp en elektron och får laddningen 1-. Steg 2. Då måste vi lista ut förhållande eller proportionen mellan magnesium och klor. Eftersom magnesium har laddningen 2+, avger 2 elektroner och får laddning 2+. Klor tar emot en elektron och får laddning 1-. Då måste förhållandet mellan dem vara 1-2. Så mängdförhållandet mellan dem, eller molförhållandet, vilket är samma sak, 1-2. För annars blir inte nettoladdning 0. Och ofta skriver man det på följande sätt, MgCl2. Man skriver alltså inte tvåan framför, utan man skriver den nedsänkt. För vad skulle hända om vi skulle ha 2 magnesium och 1 klor? Då kan man inte skriva tvåan framför, för en tvåa framför betyder att man har 2 av allting. Så att när vi ska balansera och skriva salter eller jonföreningar på korrekt sätt, då skriver man nedsänkta siffror. Så MgCl2 i det här fallet. Det man måste förstå är att formen NOCl eller MgCl2 eller vad det är för salt vi pratar om, den beskriver bara förhållanden mellan antalet joner. Antalet natrium, antalet klor. Det beskriver inte det totala antalet. I vanligt borsalt så är varje positiv natriumjon omgiven av 6 negativa kloridjoner och tvärtom. Men har du ett litet saltkorn så kan det innehålla 10 upphöjt till 20 joner i ett kristallmönster. Om du kollar här så sitter jonerna i ett stort kristallmönster. En natriumjon är omgiven alltså av 6 stycken negativa kloridjoner. Och den här strukturen upprepar sig liksom ständigt då. Kan upprepa sig i väldigt, väldigt stora mängder då. Som helhet så är den här saltkristallen neutral. Det finns lika många positiva som negativa laddningar. Och därför spricker den inte. Ja. Så att formen NOCl som står här, det betyder inte att det finns bara en natriumjon och en kloridjon, utan att det finns lika många av dem. Det kan vara 1 miljard natrium och 1 miljard klor, eller troligtvis många, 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 många miljarder av respektive, men alltid lika många. Då kommer vi till den första uppgiften, så då vill jag att ni funderar på den själv. Lite grann, och så trycker ni på paus och sen när ni tycker att ni har löst uppgiften så klickar ni på play och så får ni höra min förklaring då. Uppgiften lyder så här. Skriv den kemiska beteckningen på följande salter. A. Magnesiumfluorid, B. Kalciumklorid, C. Natriumoxid och D. Magnesiumnitrid. Kör igång. Ja, då tar jag och förklarar uppgiften. Vi börjar med magnesiumfluorid. Och då skriver man den på följande sätt. MgF2. Och
Magnesium har laddning 2 plus i jonform. Det vet jag på grund av att magnesium tillhör grupp 2. Har två valenselektroner, låg elektronegativitet, kommer avge två elektroner. Fluor har laddningen 1 minus i jonform på grund av att den tillhör grupp 17. Har plats för en elektron till och har hög elektronegativitet. Så att för att få ihop det här, så att nettoladdningen blir 0, så måste det vara två fluoridjoner för varje magnesiumjon. Det betyder alltså inte att vi har en magnesium och två fluor, utan vi har alltid dubbelt så många fluor. Vi kan ha 1 miljard magnesiumjoner, då har vi 2 miljarder fluoridjoner. Så att proportionen eller mängdförhållanden mellan de här är att fluor alltid är dubbelt så många. Och då kan man kolla här. Då blir ju nettoladdningen 0. Och då vet vi att det här fungerar. Om vi tar nästa, kalciumklorid. Kalciumklorid, CaCl2. Kalcium tillhör grupp 2. Klor tillhör grupp 17. Samma sak här. Ska vi få nettoladdningen 0, så måste vi ha dubbelt så många kloridjoner. Och då skriver den alltså CaCl2. Nedsänkt 2. Sen kommer vi till natriumoxid. Oxid syftar på syre i jonform. Och natrium tillhör grupp 1. Så där är alltså svaret NO2O. Och hur kommer jag fram till det? Jo, natrium som sagt tillhör grupp 1, har laddningen 1+. Syre tillhör grupp 16, har laddningen 2-. Och då måste det vara 2 natrium om nettoladdningen ska bli 0. Eller vi måste alltså ha dubbelt så många natrium jämfört med hur många syre vi har. Därför skriver vi NO2O. Så tvåan där, det betyder att vi har två stycken, eller dubbelt så många av ämnen som står innan tvåan. Skulle jag skriva tvåan där, då betyder det att vi har två natrium och två syre. Så därför är det viktigt att skriva den nedsänkta, tvåan på nedsänkt sätt, på det här sättet. Så NO2O är korrekt. Sista, magnesiumnitrid. Skriver vi, ja precis, där kommer nolla in där på slutet också. Magnesiumnitrid, Mg3N2. Magnesium i jonform har laddning 2+. Kväve, nitrid syftar på, alltså på kväve. Nitrogen syftar på, eller nitrogen. Kväve tillhör grupp 15. Plats för 3 elektroner till. Hög elektronegativitet. Och därför måste alltså förhållandet vara följande. 3 stycken magnesium och 2 stycken kväve. För då blir nettoladdningen 0. Har vi 3 stycken magnesium, så blir det plus 6 totalt. Har vi 2 stycken kväve, så blir det minus 6 totalt. Och då blir nettoladdningen 0. Så har vi 3 miljarder magnesiumjoner i saltet, då måste vi ha 2 miljarder nitridjoner. Om vi vill att nettoladdningen ska bli 0 då. Och det vill vi, för annars skulle inte det fungera. Bra, hoppas att ni löste uppgiften. Då går vi vidare till nästa. Här ska ni avgöra vilken formel som är felaktig. Vilken formel är felbalanserad. Ni ska alltså ta reda på om nettoladdningen är 0 i alla de här 4 föreningarna. Eller om det är någon förening som inte uppfyller den regeln. Tryck på paus, fundera på uppgiften och sen klicka ni på play. Ja, då hoppas jag att ni lyckas lösa uppgiften. Svaret är att alternativ D är felaktigt. Och det ska vara laddningsbalans i saltet. Kollar vi på D. SR, strontium, tillhör grupp 2. Och bildar därför joner som har laddningen 2+. Kväve tillhör grupp 15 och bildar därför joner med laddningen 3-. 2 stycken. Strontium ger totalt 4+. 3 stycken kväve ger totalt 9-. Och då blir det alltså inte laddningsbalans. Då blir inte nettoladdningen 0. Så vi kan rita upp det här. 2 strontium totalt plus 4. 3 stycken kväve totalt minus 9. Och då blir nettoladdningen minus 5. Och då vet vi att det här inte stämmer. Gör ni samma princip på de andra A, B och C, så ser ni att ni kommer få nettoladdningen 0 och att de är korrekt skrivna. Då kommer vi till sammansatta joner.
Sammansatta joner kallas också för molekyljoner. Då är det alltså flera atomer, minst två atomer, som sitter ihop med varandra. Och då sitter de ihop med kovalenta bindningar. Opolära kovalenta eller polära kovalenta bindningar. Och sen har de tillsammans ett elektronunderskott eller ett elektronöverskott. Alltså utifrån, från något annat ämne så har de fått elektroner eller avgivit till andra ämnen. Om vi kollar på karbonatjoner till exempel. Jag har den här i tabellen och jag har skrivit här i texten. Så innehåller den en kolatom och tre syreatomer. Och tillsammans har de två elektroner mer än vad en kolatom och tre syreatomer har tillsammans i vanliga fall. Så att när den här bildades så tillkom det alltså två elektroner utifrån, från något annat ämne då. Och i tabellen till höger här så ser ni olika sammansatta joner. Och de har ofta ändelsen ID, AT, IT. Plus att de ofta har jon på slutet också. Men ni ser här, cyanid eller sulfat, då AT, sulfit, då IT på slutet. Så det är lite olika hur man namnger dem då. Och de här sammansatta jonerna kommer att stöta på i olika sammanhang. Hydroxidjonen ingår till exempel i natriumhydroxid. Nitratjonen brukar man prata om. Karbonat, fosfat, ammoniumjon. Egentligen alla de här är ganska vanliga. Uppgift 3. Skriv formeln för det salt som består av jonerna Fe3+ och SO42-. Så det är alltså en järnjon och en sulfatjon. Det här är en atomjon och det här är en sammansatt jon eller molekyljon. Lös uppgiften, tryck på paus. Tryck på play när den är klar. Ja, då tar jag och förklarar uppgiften. Vi ska skriva formeln eller kemiska beteckningen kan vi också kalla det för. Vi vet vilka jonerna är. Och vi ska skriva ihop det här så att det blir laddningsbalans, alltså att nettoladdningen är noll. Och om vi har två järnjoner och tre sulfatjoner så blir det sex positiva laddningar och sex minusladdningar. Då får vi laddningsbalans. Så två järn, tre sulfat, plus sex totalt, minus sex, då blir det totalt sett noll. Så nettoladdningen blir noll. Och hur skriver vi ihop det här då? Jo, då skriver man på följande sätt. Fe3+ och en tvåa där, det visar att det var två sådana. SO4, 2-. Och så skriver vi en trea utanför en parentes. För problemet är att om vi skriver en trea nedsänkt här, så blandar vi ihop den trean med den där fyran. Och då tror vi att det ska vara 43 stycken av de här. Den där fyran betyder att i en sån här sammansatt jon så har vi en sulfat och fyra syreatomer som binder till den där sulfatjonen eller sulfatatomen. Men den där trean utanför, det betyder att vi har tre stycken av hela den här. Så att vi måste alltså skriva trean utanför parentesen på det här sättet så att vi inte förvirrar eller krånglar till det så att man missuppfattar det här. Och vi kan också förenkla det här genom att ta bort laddningarna och skriva på följande sätt. Fe2 och inom parentes SO4 och utanför en trea. Så att har vi 2 miljarder järnjoner så ska vi ha 3 miljarder sulfatjoner. Det är liksom mängdförhållandet mellan de här ingående jonerna i just det här saltet. Ja, då kommer vi till uppgift 4. Uppgift 4A lyder så här. Skriv den kemiska beteckningen för de joner som ingår i saltet kalciumhydroxid. Ni ska alltså lista ut vilka jonerna är och skriva laddningen på dem. Och uppgift B, skriv den kemiska beteckningen, formeln för saltet kalciumhydroxid. Då ska ni skriva ihop dem och se till så att det blir laddningsbalans, så att nettoladdningen blir noll. Tryck på paus, fundera på det några minuter. Och så klickar ni på play när ni vill höra mig förklara. Då tar jag och förklarar. Kalciumhydroxid, ja. Då listar man ut ganska enkelt att det innehåller kalciumjoner och hydroxidjoner. Och vi måste också lista ut laddningen. Kalcium tillhör grupp 2, därför får den laddningen 2+. Hydroxidjonen är ju en sammansatt jon, så att då får man väl helt enkelt lära sig att den har beteckningen OH-, alltså 1- i laddning då. Man kan lista ut också om man skriver elektronformeln och listar ut så, men vi krånglar inte till utan
Ni får nog helt enkelt lära er utan till de vanligaste sammansatta jonerna. Ni har ju den här tabellen som jag visade tidigare. Så CO2 plus och OH minus. Uppgift B. Då ska ni skriva ihop det här så att det blir korrekt kemisk beteckning på saltet kalciumhydroxid. Och då blir svaret CaOH och en 2 utanför parentesen. Det ska ju vara laddningsbalans och kalcium hade ju laddningen 2 plus och OH hade ju laddningen minus. Då måste det vara två hydroxidjoner. Har vi ingen parentes så kan man tro att det bara är två stycken av vätet. Alltså att vi har en sammansatt jon som innehåller ett syre och två väte. Men det är inte det som är fallet, utan vi har en sammansatt jon som består av ett syre och ett väte. Men tvåan utanför parentesen visar att vi måste ha två sådana sammansatta joner om vi har en kalciumjon. Alltså dubbelt så många. Har vi 1 miljard kalciumjoner, ja då har vi 2 miljarder hydroxidjoner. Ja, bra. Och precis, här har jag också ritat upp det här för att visa att det blir laddningsbalans då. Och viktigt här att ni förstår att det där skrivsättet motsvarar följande. En sån, två såna. 1 miljard såna, 2 miljarder såna. Dubbelt så många av dem. Då blir laddningsbalansen korrekt. Ja, lite kort om jonföreningars salters egenskaper. De har ofta höga smält- och kokpunkter. Och det är på grund av att jonbindningar är mycket starka bindningar. Natriumklorid till exempel har en smältpunkt på 801 grader och en kokpunkt på 1465 grader. Så väldigt höga smält- och kokpunkter. De kan leda ström om de är i flytande form eller om de är i löst form, alltså löst i vatten. Om de har ett salt i fast form så kan det inte leda ström. Är saltet smält så att det flyter omkring, alltså att jonerna kan röra sig i förhållande till varandra, då kan det leda ström. Och om det är löst i vatten, för då kan också jonen röra på sig, då kan det också leda ström. Ström handlar om att laddade partiklar måste kunna förflyttas. Och kan jonerna som är laddade förflytta på sig, då kan också de leda ström då. Ja. Sista egenskapen som jag tänkte ta upp är att jonföreningar är spröda. Och det innebär att de spricker lätt. Och då har jag ritat en liten bild här. Här ser ni en saltkristall där jonerna binder till varandra. Men om man förskjuter jonerna i förhållande till varandra så är det stor risk att negativa laddningar hamnar bredvid varandra och att positiva laddningar hamnar bredvid varandra. Då kommer de att repliera varandra och det leder till att salt spricker. Det här innebär alltså att man kan inte forma och trycka liksom på jonföreningar hur man vill. Utan då kommer laddningar som är lika hamna bredvid varandra och då kommer kristallen spricka. Om ni däremot har en metall så de är mycket mer hållfasta och formbara. De kan man påverka utifrån, man kan forma dem på olika sätt. Och det har att göra med den så kallade metallbindningen. Här har ni metallatomen och alla de här blåa är metallatomer. Och de har, kan man säga, har avgivit sina valenselektroner till ett gemensamt elektronmål som omgärdar alla atomer. Så man kan nästan betrakta själva atomen som en metalljon som ligger här, omgiven av ett stort moln eller ett stort hav av elektroner. Och vill ni forma metallen, om ni trycker på den på något vis, så kommer inte lika laddningar hamna bredvid varandra på grund av att elektronmolnet ligger hela tiden emellan här och ser till så att de här positiva laddningarna aldrig får kontakt med varandra. Så att utsätter man metallen för ytterpåverkan så förskjuter man elektronmolnet och de här atomerna eller metalljonerna. Så att det spelar ingen roll hur man gör. Man kommer inte få positiva laddningar att hamna precis bredvid varandra. Så att det är ungefär som ett klister i det här elektronmolnet som ser till att hela tiden ligga emellan de positiva laddningarna. Och det gör att metallen inte spricker lika lätt som saltkristallen gör.
Så att metallernas egenskaper, de är hållfasta och formbara på grund av den här metallbindningen, det här elektronmolnet som omgärdar och klistrar ihop allting. De leder ström på grund av att de här elektronerna kan röra på sig i metallen. Så att laddningar i rörelse, det gör att den kan leda ström. Och de har metallglans. Jonföreningar, alltså salter, kan bildas och framställas på flera olika sätt. Och jag kommer gå igenom några olika sätt här. Det första sättet, det har jag redan pratat om ganska mycket i den första filmen, alltså del 1. Och det är när en metall reagerar med en icke-metall. Då tog jag det här exemplet att vi låter klorgas reagera med natriummetall och så får vi saltet natriumklorid. Så vill ni veta mer om just den reaktionen så har jag förklarat det i del 1. Så nu tänker jag förklara eller gå igenom några andra sätt som man kan använda för att framställa olika jonföreningar. Ett annat sätt är att man låter en metall reagera med en syra. Till exempel om vi tar magnesium, alltså en bit magnesiummetall, och låter det reagera med svavelsyra. Då har vi alltså magnesium har vi här, magnesiummetallen. Här har vi svavelsyra. Det är nämligen så att svavelsyra är en väldigt stark syra. Så att den kommer i vattenlösning vara fullständigt protolyserad. Och det innebär att den har avgivit sina väten. Så att H2SO4 heter den egentligen, men i vattenlösning så har den avgivit sina väten. Men behållit elektroner så att det bildas alltså vätejoner. Som också kallas för protoner. Så att i en vattenlösning av svavelsyra då har vi vätejoner och sulfatjoner. Och vad är det som händer här? Jo, här har vi en bit magnesium, en metall som har låg elektronegativitet som gärna avger sina två valenselektroner. Och här har vi väte med laddning plus. Positiv laddning attraherar ju elektroner. Så att det som kommer ske är att magnesium kommer avge två elektroner till två stycken vätejoner. Och då kommer det bildas magnesium 2 plus eftersom magnesium förlorar sina två elektroner. Och då kommer vi kunna få saltet magnesiumsulfat. Låter vi vattnet indunsta så att vattnet försvinner. Vattnet avdunstar och jonen blir kvar och kallar man för indunstning. Då kommer de här slå sig samman och bilda saltet magnesiumsulfat. Och vi får även vätgas. Och varför får vi vätgas? Jo, vi spolar tillbaka. När de här två vätejonerna plockar upp en varsin elektron, då kan de skapa en polär kovalent, eller en vanlig kovalent bindning mellan varandra. Så att då bildas alltså en vätemolekyl. Och den kommer vara i gasform. Lite krånglig kanske, men vi spolar tillbaka. En metall reagerar med en syra. Syror har egenskapen att de avger vätejoner. Metaller kan avge elektroner till vätejoner. Och då får vi ett nytt salt här och vätgas. Så att vi har alltså skapat saltet magnesiumsulfat genom att låta en metall reagera med en syra. Tryck gärna paus och läs igenom texten som jag har skrivit här om du tycker att det var svårt att förstå. Ett annat sätt är att man låter en syra reagera med en bas. Om vi har en sur lösning, alltså en syra löst i vatten, då kan man neutralisera den genom att tillsätta en basisk lösning. Alltså en bas som är löst i vatten. Då kommer vi få vatten och vi kommer få ett nytt salt. Vi tar ett exempel här. Där har vi alltså saltsyra löst i vatten. Fullständigt protoserad innebär att saltsyra då, som man kanske säger HCl. Men i vatten så har ju vätejonen avgivits. Så att vi har ju separata joner här. Och här har vi basen natriumhydroxid i vattenlösning. Och de jonerna sitter också separerade från varandra. De är lösta i vattnet. Och när vi blandar dem här med varandra. Ja, vad kommer kunna hända då? Jo, kloridjonen där kommer kunna attraheras av de positiva natriumjonerna där. Samtidigt kommer vätejonen där kunna attraheras av den negativa hydroxidjonen där.
Och då kommer vi alltså få saltet, natriumklorid och rent vatten. Det är därför vi säger att vi har neutraliserat. Vi har blandat en sur lösning och en basisk lösning och vi har fått vatten och ett salt. Låter vi vattnet indunsta, då kommer de här slå sig samman och bilda en kristallstruktur med saltet natriumklorid. Sista sättet att framställa jonföreningar är så kallade utfällningsreaktioner. Det är nämligen så att en del salter är svårlösliga i vatten. Och dessa salter kan vi framställa genom att blanda två saltlösningar som vardera innehåller ett av de båda jonslagen. Så att jonen finns alltså redan färdiga. Och då kommer de slås ihop med varandra och bilda det svårlösliga saltet. Det här kommer jag försöka förklara nu genom att visa några bilder här. Alldeles strax. Först en liten fråga innan jag går in mer på utfällningsreaktioner. Bara så att ni har förstått de här andra sätten som salter kan bildas på. Uppe i 5. Vilket salt bildas i följande reaktioner? A. Klorgas reagerar med metall i magnesium. B. Några droppar saltsyra droppas på en metallbit av zink. Och C. Kalcium reagerar med svavelsyra. Tryck på oss, fundera några minuter och sen kommer ni, lyssnar ni på min förklaring. Ja, då tar vi först A. Då får vi saltet magnesiumklorid. När klorgas reagerar med metall i magnesium. Ja, magnesium kommer av i elektroner till kloratomerna. Det bildas magnesiumjoner, det bildas kloridjoner. Och då får vi saltet magnesiumklorid. B. Då kommer saltet zinkklorid bildas. Då har vi alltså några droppar saltsyra som droppas på en metallbit av zink. Saltsyra är ju i vattenlösning. Så även om vi förenklar och skriver på det här sättet så kommer det alltså vara fria vätejoner och fria kloridjoner. Metallbiten, alltså zinken, kommer kunna avge elektroner till vätejonerna så att det bildas vätgas. Och då kommer ju kloridjonerna attraheras av de positiva zinkjonerna. Och då kommer alltså zinkklorid kunna bildas. Sista, kalcium reagerar med svavelsyra. Så här kan vi skriva svavelsyra. Men i vattenlösning så har vi alltså fria vätejoner och fria sulfatjoner. Metallen avger elektroner till vätejonerna så det bildas vätgas. Det bildas då positiva joner som slår sig samman med de negativa sulfatjonerna. Och då bildas saltet kalciumsulfat. Många salter är lösliga i vatten. Här har vi ett salt, natriumklorid. Då har vi alltså jonbindning mellan jonerna i saltet. Tillsätter vi vatten till saltet så kommer vattnet kunna binda till jonerna. Det är nämligen så att vattenmolekylen är en dipol. Den har en positiv sida och en negativ sida. Och det innebär att den positiva sidan kommer vända sig mot kloridjonerna. Så att kloridjonerna omgärdas av vattenmolekyler som vänder sin positiva sida mot kloridjonen. Den bindning som uppkommer kallas för jon-dipolbindning. Här har vi en jon och där har vi en dipol. Jon-dipolbindning. Och när det gäller natriumjonerna så kommer vatten alltså vända sin negativa sida. Så negativ laddning, positiv laddning, negativ laddning, positiv laddning. Och det här är alltså också en jondipolbindning. Men skillnaden är att vatten har vänt sin negativa sida mot den positiva jonen. Och det är det här som sker när ett salt löser sig i vatten. Då kommer vi inte se de enskilda. Vi kommer liksom inte längre se saltet i vattnet för att då är varje jon omgärdad av vattenmolekyler och då försvinner liksom saltet. Då kan vi inte se det riktigt. Många salter är
lättlösliga, men det finns också en del salter som är svårlösliga. Silverklorid är exempel på ett salt som är svårlösligt. Så tömmer vi i silverklorid i vatten så kommer vi se saltet. Där är det liksom hopklumpat. Vi ser liksom att det är salt där som sitter ihop. Och det finns också andra salter som är svårlösliga. Och det kan ha olika förklaringar. Jag tänker inte fördjupa mig i den här filmen. Det kan vara att vattenmolekylerna inte klarar av att bryta sig in och bryta upp jonbindningarna. Det kan vara att jonbindningarna är alldeles för starka. Det kan också vara så att vattenmolekylerna väljer att inte bryta lös jonerna eftersom de inte attraheras tillräckligt mycket av de olika jonerna. Man kan tänka sig att alla ämnen vill skapa så starka bindningar som möjligt. Så att om vattenmolekylerna kan skapa starkare bindningar mellan varandra, alltså mellan andra vattenmolekyler eller till andra vattenmolekyler. Mellan vattenmolekyler är ju vätebindningar. Om de bindningarna är mycket starkare än de bindningar som kan skapas till jonerna, ja, då kan det vara så att vattnet väljer att hellre binda till andra vattenmolekyler. Så att det kan ha lite olika förklaringar till varför olika salter är svårlösliga. Och som sagt, jag kommer inte gå in på massa sådana olika exempel nu då, men lite huvudprincipen då har jag förklarat här lite snabbt. Och utfällningar, fällningar, man kan säga både utfällningar eller fällningar åt samma sak. Det kan uppstå om vi blandar två olika saltlösningar med varandra. Och då kan vi få ett helt nytt salt. Så att det här är liksom det sista sättet som jag gick igenom lite kort tidigare, hur man kan framställa ett nytt salt. Då kan man alltså ta ett lättlöst salt, löst i vatten, och blanda det med ett annat lättlöst salt. Och då kan man få ett svårlösligt salt, en så kallad fällning som fälls ut. Så tänk att ni har en bägare här med det här saltet, natriumklorid. Ni har en annan bägare med silvernitrat. I ingen av de här bägarna ser ni att det finns ett salt, för att det är fullständigt löst. När ni slår ihop de här med varandra, då kommer det bildas en fällning. Då kommer ni se att det bildas liksom ett salt som klumpar ihop sig. Och det är på grund av att silverjonerna och kloridjonerna har bundit till varandra med starka jonbindningar. Som inte vattnet förmår liksom att sära på, kan man säga. Så att de här kloridjonerna kommer leta upp de där silverjonerna och skapa silverklorid. Så att då har vi alltså framställt saltet silverklorid genom att kombinera två andra salter med varandra. Natrium och nitratjonerna, de bildar inget svårlösligt salt. Så att de kommer vara lösta i vatten. Men om vi indunstar vattnet så att allt vatten försvinner, då kommer också natrium och nitrat kunna bilda saltet natriumnitrat då. Men då måste vi bort med vattnet först. Och här har jag visat hur man kan skriva det här när vi framställer saltet silverklorid genom att blanda två andra saltlösningar med varandra. Så att en saltlösning består av natriumklorid, en saltlösning består av silvernitrat, och vi blandar ihop dem med varandra. Då får vi dels saltet natriumnitrat som är löst i vatten. Så att vi måste alltså indunsta vattnet för att liksom få dem att sitta ihop med varandra och bilda kristallstruktur. Och vi får saltet silverklorid i fast form. Där har de redan bundit till varandra och skapat kristallstrukturer. Jag kan också skriva det på följande sätt. Det här är lite för korta sätt att skriva. Då har vi skrivit ihop de här med varandra. Men genom att skriva AQ här så visar vi att de här är lösta i vatten. Så att de sitter inte bundna till varandra, utan de är separerade och binder till vattenmolekyler. Samma sak här. AQ visar att de här binder till vatten, lösta i vatten. Den är också löst i vatten. Här har vi skrivit S som står för solid. Det betyder att den här inte längre är löst i vatten. Eller den här är inte löst i vatten, utan här binder de till varandra. Det är alltså en fällning. Ja, då har vi tagit oss fram till slutet av den här filmen och av hela serien.
på två filmer, del 1 och del 2. Och jag tycker att det är bra att avsluta med just den här bilden här som visar en översikt över egentligen allting som jag pratat om. Det var allt för mig. Se gärna fler filmer på någon av mina två YouTube-kanaler.